ضيعني. Vad är det nu filmar du? Ja. Spela. Ja, jag rullar. Kvadrat. Nej, men det går inte bra. Klockan är mycket klockan. Jag vet inte, typ två eller något. Så jävla trött. Nej, börjar om då. Krille, har du säga till kameran? Ja, hur fan. Vad är det som är så roligt. Jag har en tårtvitt här målad. Det går ju bra nu. Oh my god. Jag tror Michael hatar oss. Jag bryr mig. Nej, jag lägger mobilen. Dra en brugg.